Jag är väl i grund och botten en ganska öppen och glad person, men jag är väldigt principfast. På fritiden så är jag engagerad i Nordmarkens destilleri. Jag är med och destillerar, tar fram nya smaker, vilket är väldigt inspirerande. Min far grundade Specialelektronik 1970 och jag började jobba på Specialelektronik 1970. Det jag gör på jobbet, det är ju att ta hand om och gå igenom inkommande gods som avser ändra ren service eller retur ifrån kunder. Det häftigaste med Specialelektronik, det är ju folket som jobbar här och hur firman drivs och sköts. Och det vet jag att det är en gubbe uppe i himlen som ler över. Jag heter Claes och jag är RMA-ansvarig på Specialelektronik.